Ja, vi är redo. Ers majestät. Ja, dag, dag. Och välkommen till Drottningholm. Tack! I snart 50 år har Karl den 16 Gustav varit Sveriges kung. Jag har fått följa med i hans liv. Det är ändå plikten framförallt fram till dödsbädden. Absolut. Han är inte ens ett år när hans pappa dör i en flygolycka. Mamma var ju ensam. Jag tror inte hon orkade med det som hände. 27 år gammal blir han världens yngsta kung. För enormt laddat. Nu är det allvar. Ansvaret ligger på dina axlar. Nu får du klara av det här på bästa sätt. Men, ja, men du får inte... Du måste tala om när du börjar. Ja, jag vill förstå kungen. Förstå hans värld och förstå hur det är att vara kung. Har det varit en gåva eller ett fängelse att vara kung? Men jag släpper inte frågan. Oh, Jesus, jag har ju lunch. Ja. För helvete, jag har ju massa gäster. Men,